Tjenare! Idag är jag och Abbe här. Och Björk och hovstugan ligger i Granbäcken utanför Borås. Mm. Tjenare! Tjenare! Vi ska gå ett litet spår här som är 6,5. Sist gick jag ju där som var 10,4. Så vi kommer att följa blåa skyltar. Mm. Låter detta spännande, Abbe? Ja. Så får de hänga med. Ja, prenumerera får ni gärna också göra. Det är helt rätt, Abbe. Ja. Hittar vi ingen bra fikaplats, Abbe, så har vi en där sen i slutet då. Ja. Det var sådana benade när jag satt i bilen. Men ibland finns det sådana här inne också. Förra gången när jag gick den långa där, då fanns det en bra sån. Gött. Då killar vi iväg. Stora svampar. Ser du? Den blåa svänger här. Det var ju den blåa vi skulle följa med. Där, då har vi svängt av från det gula spåret lämnade vi där. Fortsätter vi på det orange och det blåa. Och det är ju det blåa vi ska följa. Du har tagit en orange själv. Ja, den orange har jag ju tagit själv, säger Abbe här bak, och det har jag ju. Den var ju ni också med på förra gången. Och ni som inte var med på den, ni kan ju kolla på en länk som kommer här. Kommer här. Så. Det är halt. Ja. Man får vara försiktig på hösten. Oj. Här hör man hur de skjuter det här på skjutbanan. Det är pistolskjutbana det. Hoppas de träffar tavlorna och vallen istället för oss. Nej, ingen fara. Tre stycken ballarbyck på rad. Vad heter det, sa du? Tre stycken ballarbyck på rad. Jaha, de. Så, nu svänger vi av från det orangea spåret. Så är det bara det blåa kvar här på stolpen. Ja, vad hade den här? Där var den. Och så har det dykt upp ett annat där också, ett orange grönt. Jag vet inte riktigt vad det är, men det följer inte vi, vi följer det blå. Ja, jag hittade till Charmander! Och här framme har vi sett på Abbes Pokémon-karta att det ska finnas en liten sjö och en fin liten rastplats här framme. Får vi hoppas att det är fint. Det är bra att vi har Pokémon-kartan med oss. Och nu kan jag snurra på Pokéstoppet. Ja, gör det.
Det här var nog den finaste rastplats jag har varit på många år. Ha? Och bada kan man göra här också. Badsteg är fint. Inte det. Det trillar inte i där nu, Abbe. Fin utsikt i alla fall. Ja. Och jag... Så, då ska vi se här om vi kan fixa lite käk då, Abbe. Mm. Idag blir det ingen vanlig vandringsmat. Idag blir det en gulaschsoppa. Färdigt. Bara värma. Det blir ju fantastiskt. Ska du ha på dig din jacka så att du fryser? Jag fryser inte. Nej. Jag tänkte mer så att du inte blir så där kall. Ska jag tämma maten? Snabbmakaroner. Nu har det kokat i några minuter. Makaronerna börjar se bra ut. Stänger vi av den här rackan. This bad boy. Och nu är det bara att hugga in. Nu är det bara att hugga i. Ska vi dela upp det här lite broderligt. Mm. Jag har inte ätit så mycket för det här var god. Ja, det blir nog mycket. Det är kanske lättare för dig att äta med den här. Eftersom du har handtaget där. Mm. Du kan inte ha den i knät nu för den är varm. Du får hålla i handtaget bara. Nu får du ta bort den från min bralla för jag bränner mig. Tack. Nej, du kan inte ha den där. Den är varm. Inte alls varm. Jo, det är den. Så, nu smakar lite vi då. Lite varmare än... Okej, den var lite varm. Lite äkta gulaschhoppa med extra... Makaroner. Med lite snabbmakaroner i. Fantastiskt. Mm. För varmt. Så enkelt för att komma ut i vildmarken och få äta lite. Mm. Och vilken fantastisk plats vi hittade här. Den här har jag aldrig varit på förut. Nej, men jag brände min tunga. Ja, ta lite vatten. Jag har vatten här. Ja. Ja, det kan gå vilt till här i vildmarken. Ja, det är väl inte så roligt det är väl inte så roligt att sitta och titta på när vi bränner oss och vi återkommer när vi har ätit färdigt. Varmt. Ja, det är jättevarmt. Nu är jag klar. Jättemätt. Det bubblade ju. Jag fick kokande vatten. Jag vill fortfarande gulaschsoppa på den där. Nu är det där svinvarmt. Men jättegott. Kanske man skulle göra en video. Ja, nu blev det lite kaffe på maten då. Mm. Och lite choklad för dig.
För jag dricker fan inte kaffe. Nej, det är gott. Det är inte min stil. Men det är gott med kaffe. Maten var väl bra, va? Ja. Ja. Den var faktiskt typ det enda goda förutom köttbullarna som du har gjort. Ja. Han gillar inte så mycket det här frys. Eller det här torkade maten. Det är därför vi alltid äter köttbullar när vi är ute. Inte alltid, men ofta. Ja, men nu har vi ju en grej till. Vi kan ha med. Nu kan vi ha med oss gulaschsoppa också. Med extra makaroner. Jajamän. Då ska vi bara fika färdigt så går vi vidare strax. Var den god den här då? Jag får smaka. Den är varm. Ja, oboje är alltid gott. Så, nu har vi gått nu 200 meter. Kommer nerifrån där. Och så kom vi upp här. Det var ju här jag satt åt förra gången. På bänken där uppe. Hade kameran upphängt i trät där. Och så går ju banan ner här. Så att, är det fullt med folk vid sjön där borta. Om man vill fortsätta bara några meter till. Typ 200 meter. Så har man ju nästa rastplats här. Jättebra att veta ifall man är ute och går. Ja. Nu fortsätter vi. På leden igen då. Ja, här går de ihop igen då, va? Så att nu är de samma led igen då. Ja, det var bra. Fantastiskt fint här. Fina skogsstigar att gå på. Ja, härligt. En stolt pockejägare. Mm. Här står det. Nu har vi gått 4 kilometer. Mm. Här har de ställt en liten bänk också. Här kunde man ha suttit också. Det var en fin plats. Jag har 2,5 kvar. Skulle vi ju egentligen ha suttit. Nej, här säger Abin att här skulle vi ha suttit. Men det finns ju inget pockestopp här, va? Så att det var ju därför vi tog det andra stället. Nej, det andra stället var fint. Det var lite öppnare och finare. Men här, det funkar ju också. Kanonfint. De har ställt ut såna här bänkar faktiskt på fler ställen. Jag får faktiskt säga att det här Björk och Håv har höjt sig. Det har ändrat sig bara sedan jag var här sista gången då för några månader sedan. När var det jag var här egentligen? I november kanske det var. Ja, det är ju snart ett år sedan. Men, ja, de håller efter det. Det är bra. Fina stigar. Lätt att hitta. Det är bra mark att gå på. Men det är lite geggigt på sina ställen så man kanske inte ska gå i de tunnaste skorna som läcker mycket vatten. En känga eller en Gore-Tex-sko kan jag rekommendera. Abbe har ju också sina kängor. Som Gore-Tex fast en annan. Ja, nu fortsätter vi. Nu börjar det hänga. Nej, vad nära det var. En. Två. Tre. Nu kommer jag få 20 candy, min man. Fångar du den? Ja, kolla här. Ja. 20 candy. Vänta. 20 candy. Ja, bra. Håll still då, så är det lättare. Ja, vi ser. Oj, nu kommer det Snapchat också. Mm. Ska man gå? G-O-T-T. Ja, gott. 5K. På hur många timmar har du varit ute? Jag har faktiskt varit ute i 2 timmar. Det är inte så himla bra statistik. Du behöver inte skriva tiden. Jag
tid då? Puff, puff. Nu blir de avundsjuka när du kan knäcka mest ägg. Har du en Squirtle? Det är en av bas-Pokémonen. En av de som man fick välja mellan. Bulbasaur, Charmander och Squirtle. Och jag valde Charmander. Men jag har faktiskt redan en Blastoise. Mm. Så jag använder inte den som body. Men för att jag inte har Charizard än. Så håller jag fortfarande på med den här. Som ni sen kan se så har vi gått ungefär 5 kilometer. Ja. Så, det var lite om Pokémon också. Mm. Nu återgår vi till stigen här. Här kommer det en grej som man kanske lätt kan missa. Mm. Här, vad händer här i vägskälet här? Se om du är med här. Ska jag försöka göra det här? Ja. Mm. Här går gula skiten. Ja. Jag anbefaller att man kommer därifrån med gula. Ja. Och så går den orangea av här bort dit. Ja, den orangea sticker iväg här. Och den gula går ihop med den blå, ja. Men det kostar inte så att en blå pil där. Men då får man ju göra så att man tittar lite längre fram. Och då ser man, där borta har man den. Till och med jag kan markören. Se blå och jag har inte glasögon. Jag har sett 5% i ena ögat. Ja. Så det var bra jobbat där. Du var vaken på vad som hände där på stigen. Mm. Det är där många gör fel när det växlar så där och man glömmer av vilken färg det är man följer och så där. Det är viktigt att veta vilket spår man går. Så här komplicerat var det inte på Helags. Nej, där var det också en del skiftningar. Nej, men det var vinterspår. Ja. Eller vad det var. Ja, där kan man gå fel. Ibland så går man vinterspåret och ibland går man gemensamt sommar- och vinterspår. Sådär. Men det växlar också en del andra stigar som korsar vägen och sånt där. Så att man inte går på fel spår. Så där. Då har vi kommit till parkeringen igen. Här har vi bilarna. Det var alla skönt, Abel. Ja. Om du är lite längre från så syns du. Så. Ja. Ja, 6,5. Det blev några ägg kläckta och det blev lite nyfångade Pokémon så lite allt möjligt. Så det är ju inte bara motion i skogen, det är ju även lite Pokéjakt då. Så vi är nöjda. Ja. Det var väl egentligen allt från den här lilla turen. Så syns vi i nästa film. Ha det så bra så länge. Hej. Hej.